Mitt namn är Anders Norin. Jag jobbar som produktionsingenjör här på Prims raffinaderi i Göteborg. Det bästa med att arbeta på Prims raffinaderi i Göteborg är att jag arbetar väldigt nära produktionen. Det jag och vi på produktion gör varje dag kan mätas och vi ser resultatet av det. Min arbetsgivare bidrar till min utveckling genom att med jämna mellanrum skicka mig på anläggningsspecifika kurser där jag får lära mig mer om katalysatorerna som vi har i anläggningarna. Dessutom så har vi en del kurser även för utveckling av de personliga egenskaperna så att man kan bli lite av en bättre arbetsledare. För att söka jobb hos oss och ha tjänst som produktionsingenjör så ska man ha en utbildning som kemiingenjör. Inom apparatteknik eller reaktionsteknik eller fysikalisk kemi, men oftast så är det en grund att ha en kemiingenjörsutbildning.